God morgon internet! Idag tänkte jag att eh, en sak idag skulle handla om något så gammalt som tv. Eller egentligen om något så pass nytt som Netflix och deras senaste kvartalssiffror. Men jag börjar med en gammal historia om hur tv började förändras för oss, mänskligheten. Det är en gammal TV4-bekant som skulle hjälpa sin son att flytta till Linköping, tror jag det var, för att studera. Och följde med flyttlasset dit och skulle ställa in tvn till den här sonen. Detta är alltså 15 år sedan ungefär. Och han gjorde ju som man brukar göra. Han la SVT1 på kanalplats 1 på tvn, SVT2 på tvåan, TV3 på trean, TV4 på fyran och femman på 5 fem och så vidare och fick en, en blåsning av sonen. Så, vad tänkte du med det? Det är ju inte, det är inte så jag vill ha det. Utan han ville ha Discovery Channel på ettan, han ville ha CNN på tvåan, han ville ha eh, vad hette den, Earth Channel? Nej vad hette den? Eh, den mala alla djuren. Anyway, Animal Planet heter den. Ville han ha på kanalplats 3. För det var de kanalerna han tittade på. Och, och, och redan där alltså då för, för, jag tror det var 15 år sedan, eller säg 10 i alla fall, så började vårt förhållningssätt till tv att gå sönder. Det var inte längre lika självklart med ettan och tvåan och fyran. Utan vi började få ett annat förhållningssätt till det. Sen har internet kommit och ännu tydligare ställt till det här. Så att vi inte längre alls egentligen har någon relation i någon särskild utsträckning till någon kanal. Utan vi följer program, vi följer serier, vi följer karaktärer och var de än går så, så följer vi efter. Och ett tydligt exempel kan man ju se i, i tjänster som HBO och Netflix och så vidare, som när de ska föreslå dig en, en, en film eller en serie att titta på. Påfallande ofta i bakgrunden matchar baserat på vilka skådespelare som det är som ingår där. Eller när de ska föreslå en dokumentär. Så, ja men ni fattar, det där hänger ihop i bakplanet. Och nu kan man ju säga då att, att play är en, en livstidsförlängning på de traditionella kanalerna. Det är i ganska hög utsträckning så att SVT fortfarande vill att jag ska använda SVT Play för att titta på deras kanaler och, och ähm, ähm, TV4 Play eller numera då C More för deras kanaler och så. Men det där håller på att slå sönder. Och tittar vi på och Jag vet ju att de traditionella tv-kanalerna säger att ja men tv-tv är fortfarande jätteviktigt. Det är otroligt många som tittar på det. Men då kan vi ju istället växla över och så kan vi titta på utväxlingen för en tjänst som Netflix och var den är på väg någonstans. Och Det senaste kvartalet, kvartal 4 2017, så adderade de 8,3 miljoner nya prenumeranter. Och det är alltså prenumeranter som betalar någonstans mellan 10 och 15 dollar i månaden beroende på vilken marknad det är. Så ni fattar ju vilka volymer det här är. Totalt sett så har de en 117, nästan 118 miljoner strömmande kunder Alltså kunder som prenumererar på deras tjänst. Och det här är intressant, för att man övert, alltså det här växer snabbare än vad marknaden trodde att det skulle göra. Marknaden hade estimerat någonstans runt 6 miljoner nya prenumeranter. Men det blev det alltså 8,3 varav 2 miljoner är i USA och resten är internationella prenumeranter. Så att det är otroligt viktigt för Netflix att fortsätta liksom växa globalt. Man kan ju översätta det här lite grann till pengar också. och, och Fjärde kvartalet så drog de in 3,3 miljarder dollar. Eh, och Det är ju inga små pengar Men man ska också ha klart för sig att de har stora kostnader. Eh, de räknar med att under 2018 här nu så ska de, ska de öka sin spending på originalserier med, med 50% alltså upp mot, mot 2-3 miljarder, 3 miljarder. Alltså det är, det är enorma summor man pratar om här. Men man har också pengar som man, som man vaskar, kan vi väl kalla det för. Eh, man listade bland annat att 39 miljoner dollar har man skrivit av bara för material som är inspelat och betalt men som inte kommer att sändas. Och det förtydligade man sen att det hade med Kevin Spacey-grejen att göra framförallt med metoo. Där man alltså fick göra om stora delar av, av House of Cards-grejen och sådär. Stora summor, en spännande utveckling. Frågan är väl till dig som fortfarande har vanlig traditionell tv där hemma. När kommer du att klippa kabeln, som man kallar det? När kommer du att bara titta på Netflix, HBO, Viaplay, SeeMore um, och Play-tjänsterna. Och, Play och förresten, du har väl sett att Apple har en sån här Meta-app nu som bara heter tv, som du kan köra i Apple TV eller din iPhone. Som ger dig en, en samlad överblick och du kan söka tvärs igenom alla tjänsterna och sådär. Det är bra grejer. Anyway, tv otroligt viktig del i vårt liv historiskt. Vart tar det vägen nu? Mycket att fundera på. Det tänker jag göra. Jag tänker också passa på att tacka Bredband2 för att de ställer upp och har gått in som partner för en sak idag. och ser till att vi fram till, till maj har en finansiering för att bjuda er på detta. Men det stora tacket är till er allihopa som likar, kommenterar, delar och är med liksom och, och, och bidrar till det gemensamma lärandet. Som vanligt, vi ses imorgon igen. Tack för idag!